vi tagit oss ut på Midyats stan. Och jag säger bara, det är häftigt hur man ser viss arkitektur här som grundar sig i våran historia, och det är väldigt häftigt. Det ska bli häftigt att se. Där är alltså Midyats stan, och vi ser till och med att det står på syrianska över vissa butiker där borta. Det här är häftigt. Det här är homeland. Det här är vårt hemland. Vi ser en massa arkitektur som vi känner igen från våra kyrkor. Hur byggnaden är dekorerade, det är otroligt häftigt. Och på den här gatan här så ser vi alla syrianska guldsmeder. De är uppradade så här på rad. Och den sidan också. Och så fortsätter stanna upp åt det. Om ni tar er till Midyat så måste ni ta er in till den här guldbutiken, det är Tok. Den heter Tok. Och fråga efter Manuela här så får ni all hjälp ni behöver. Det är fantastiskt hantverk, det kan jag lova er. Så ta er hit. Vi är på plats hos en syriansk hantverkare. Det här är, genom alla år har det här varit syrianskt hantverk. Dels silver men också guld. Vi är hos en syriansk kille här som håller på med sådant hantverk. Just nu tror jag han håller på med lite silver och sånt. Men som sagt, i våra hemtrakter är det sånt här man håller på med, och det har syrianerna alltid varit kända för. Då rör vi oss vidare. Vi har varit hos syrianska hantverkare. Vi rör oss upp på Midyats gator här. Och Brian, vilken kyrka har vi här? Morbar Somo. Här har vi Morbar Somo. Ser ni där uppe? Vi kommer komma tillbaka dit. Ni kommer få se väldigt mycket från de här kyrkorna. Men varje hörn i de här, på de här gatorna är speciellt. Och varje hörn här har tillhört våran historia och tillhör våran historia. Och det här våra förfäder har satt sina fotsteg år efter år och dagar efter dagar. Vi tog oss till Mayehevore på syrianska, Beyazo på turkiska, Mayehevore. En ren översättning är det vita vattnet, och det här är källvatten som kommer genom bergen, kommer ner hit igenom, och det här är också vattnet som man använder i Midyat.
Så otroligt intressant. Så vi ska se, det är rent källvatten och man sitter här och äter och har en fin kväll. Ja, vi ska se. Vi är alltså på plats. Det här är Majahewari, vattnet rinner där. Det har ni fått se de andra klippen och det är fantastiskt. Det här är alltså för folket i Midja, att det här dricksvatten. Så, och allt är naturligt, det är rent källvatten. Så det är magiskt. Arkadaşlar, om ni kommer till Midya Tor Abdin, här har ni Mr. Sabri. Okej, leta efter honom. Han tar er runt här utan att ni behöver klaga på någonting. Ni kommer vara supernöjda och ingen känner till området som Sabri här. Ni ser, han har till och med fixat en bil åt oss utan problem som vi kommer ha nu i 2 veckor. Och det är bara tacksamhet och vänskap och otroligt hur hjälpsam han är, Sabri här. Du kör i Midyat så här. Och så åker du förbi Kusur så här. Fantastiskt, va? Hallå!
Ja, det är häftigt. Det här är... Så här lever man utanför de lite större städerna. Nu stannar bilen för det. Det är en spår som inte vill släppa förbi oss. Den blockerar hela vägen. Lite åsnor också.